Välkommen hit. Tack så mycket, Fredrik. Du ska ju egentligen vara här med hela ditt band och det ska spela för oss efter på. Ja. Men vi tänkte att vi ville ha dig lite in i vår lilla grupp här först. Så trevligt. Och då för vi snackade ju om rädsel och frykt och du har ju sagt en gång att din stora frykt var kärleken. Ja. Varför det? Ja, men så har det nog varit. Jag har insett att min stora rädsla, åtminstone förut i livet, har varit att människor ska komma för nära mig. Och där har artisteriet varit en otroligt praktiskt. Genom artisteriet har jag liksom kunnat liksom på något sätt, på ett ganska kontrollerat sätt, liksom få komma människor nära utan att liksom att människor kommer mig för nära. Jag inser nu att jag liksom har levt efter en devis som man skulle kunna sammanfatta som att jag har velat bli älskad av alla och lämnad i fred. Och det håller inte riktigt, har jag väl insett på senare tid. Har du satt mycket av livet ditt på vänt, vill du säga? Det kan man nog säga. Liksom. Jag menar, jag ända sedan jag var tonåring så satte jag upp liksom väldigt stora förväntningar och drömmar på mitt liv att jag ville bli liksom en stor känd artist och göra något viktigt och göra ett stort avtryck liksom i världen. Och liksom, såg det nog liksom lite som min uppgift, va? Och tänkte nog att jag kanske var en sån person som var tvungen att offra allt det andra liksom. Kärlek och nära relationer och ett hem och fritid och sånt. Jag tyckte nog det var liksom något lite storartat och storslaget med det där också. Tyvärr så liksom vidlivhåller vi ju en sån myt också lite i vårt samhälle att liksom folk som på något sätt osidosätter sitt liv och sin hälsa för att skapa stor konst, att det är någonting storslaget med det, men det är ju egentligen något ganska sorgligt. Jag tror ju definitivt inte man behöver leva ett skitliv för att skapa stor konst. Jag Nej. Tror att man skapar mest skit när man lever ett skitliv.